I kyrkan så kan man ju ofta höra män stå och mumla i obegripligheter. Därför ska vi se vad rött kan om just Leif G.W. Persson. Vad brukar G.W. göra 6 månader om året? Ja, inte är det sit-ups i alla fall. Nej. Dricka. Vad gjorde Leif G.W. mellan 1998 och 2010? Han hamnade på rygg och kom inte upp. Han medverkade i programmet Efterlyst på TV3. Leif G.W. Persson har 8 vadå? Spenar. Barn, barn. Vad skulle enligt Leif G.W. Persson ge honom ungefär 100 miljoner dollar på banken? Om man hade löst in alla sina matkuponger. Jag orkar inte längre, det är för nedrig. När han sålde tv-rättigheter för karaktären Evert Bäck. Nej. Varför gjorde han inte det? Ja, jag har ingen aning. Vad heter G.W.s självbiografi? Mätts men inte nöjd. Gustavs grabb. Jag ger er ett rätt för att ni är så trevliga.